Hej! Vi tutar vidare på vår förklaring av hur internet fungerar och vi har kommit fram till LAN och WAN. Vi ska kika på vad LAN och WAN är för någonting. Ett LAN eller Local Area Network som vi som det är en förkortning av. Ett LAN är en geografiskt mindre del av ett nätverk. Om jag till exempel bygger ett nätverk hemma och mitt hus, jag bor i ett enfamiljshus så att säga. Mitt hus har ett nätverk och det här nätverket är ett LAN, ett Local Area Network. Man kallar det för ett LAN av den anledningen att det är ett lokalt nätverk. Vad det gäller senare i livet så kommer vi att märka att det finns en del specifika regler som gäller för just ett lokalt nätverk. Om vi delar filer exempelvis så kan vi i många fall bara dela de här filerna på vårt lokala nätverk. Om jag har en skrivare i mitt nätverk, i mitt lokala nätverk, så kan jag bara skriva ut ifrån det här lokala nätverket. Men ett lokalt nätverk är ett nätverk som består av i många fall några datorer och kanske några surfplattor och en skrivare. Så det där är ett lokalt nätverk eller ett LAN. När vi sätter igång och kopplar ihop lokala nätverk med varandra. Om vi kopplar ihop två stycken lokala nätverk då har vi mellan dessa två läten nätverk, ett så kallat WAN, ett WIDE-AREA network. Ett WAN är en sammankoppling av två eller fler stycken LAN. Det vill säga att WAN är den sammankopplingen som vi har mellan olika lokala nätverk. Det här VAN det bygger vi upp med hjälp av rotrar. De här rotrarna är ansvariga för att transportera informationen till rätt LAN. Om vi tittar på fallet som vi har framför oss här och fokuserar på den vänstra delen. Om en av personerna som så redigt sitter på sin kontorsstol där vill skickat meddelande och det här mottagaren finns på högersidans LAN. Så kommer signalen att skickas till enheten i mitten som för övrigt heter en switch. Switchen skickar det här meddelandet till lan som är den vänstra runda ringen med pilar som går inåt och utåt. Den här roten tittar vem är mottagaren av det här paketet och kommer fram till att mottagaren inte finns på det här vänstra lanet. I sådana fall så hoppas vi på att mottagaren finns på det högra lanet. Så det roter till vänster gör är att vidarebefordra det här meddelandet till den högra roten. Nu har meddelandet kommit fram till rätt lokala nätverk så den högra roten kan skicka meddelandet till den högra switchen som i sin tur ser till att vidarebefordra det här meddelandet till den dator som fanns på det Högra nätverket och lite på det sättet så kan vi då kommunicera mellan olika LAN. Vi kommer då kika på lite speciellt idag hur det går till väga för att skicka iväg det här meddelandet men det tar vi lite senare. En annan väldigt viktig del av att få internet att fungera är inte bara det att alla måste ha sladdar i sina datorer eller sina trådlösa XS-punkter. Vi måste även ha regler. Vi måste ha regler som bestämmer precis hur ska kommunikationen gå till över de här nätverken. Om vi inte har regler för hur kommunikationen ska gå till så kan ingen prata över det här nätverket. Reglerna som vi har att förhålla oss till kallar vi för protokoll och en av de absolut viktigare delarna av internets funktion är just dessa protokoll. Att vi följer protokollen och gör precis det som protokollen bestämmer. Så vad är då ett protokoll för någonting? Vi skulle kunna kalla protokoll för en samling regler och de här reglerna bestämmer väldigt tydligt hur kommunikationen ska gå till. Så länge alla på hela internet använder sig av samma protokoll så kan enheter prata med varandra. En OnePlus-telefon kan prata med en Iphone eller en Blackberry-enhet kan kommunicera med en iPad eller en Linux-dator kan prata med en Mac-dator. Så länge alla enheter använder samma protokoll och så länge alla enheter följer reglerna som står i det här protokollet så kan de helt enkelt prata med varandra. Det viktiga är att enheten följer protokollerna. Om enheten gör bara en liten, liten avstickare ifrån ett protokoll så fungerar det inte överhuvudtaget. Om vi följer protokollen till punkt och pricka så kan till exempel en rysk router kommunicera med en norsk router. Inga konstigheter. Så länge de följer samma protokoll så spelar det ingen roll vilken vilket land enheten står i eller en geografisk plats som någonting befinner sig på. En rysk roter och en norsk roter så länge de pratar samma språk, det vill säga så länge de följer samma protokoll så kommer det här att fungera helt enkelt. En person från Danmark kan Whatsapp men chilenare utan några som helst problem på grund av att WhatsApp använder sig av de här protokollen som är fördefinierade. Protokoll är helt enkelt grunden till att internet fungerar. En, en väldigt bra grej att komma ihåg vad det gäller protokoll är att ett protokoll alltid berättar vad som ska ske. Ett protokoll berättar aldrig hur det ska ske. Det är jätteviktigt. Eftersom ett protokoll berättar vad som ska ske så beskriver protokollet vad protokollet ska göra. På vilket sätt som protokollet väljer att lösa uppgiften, det bestämmer protokollet helt själv Protokollet kan bestämma själv hur den ska lösa uppgiften. Det är någonting som enheten i sig bestämmer. Det som är specificerat för protokollet är vad som ska hända. Protokollet kan specificera att jag ska köpa mjölk. Om jag väljer att promenera till affären, ta cykeln inline skateboard eller helikoptern dit, det berättar aldrig protokollet. Protokollet berättar bara vad som ska hända. Eftersom protokollet aldrig berättar hur någonting ska ske, så ger det här stora möjligheter för att uppfinna saker. Om vi återvänder till exemplet med att handla mjölk. Om det kommer en ny uppfinning. När hoverboarden äntligen väljer att göra sitt inträde. Jag har sett det i en film någon gång, jag vet de kommer. När hoverboarden väljer att göra sitt inträde så har jag ett protokoll som säger helt enkelt att jag ska köpa mjölk. Men, förlåt, men protokollet bestämmer inte hur jag ska köpa mjölk. Om jag tar helikoptern eller hoverboarden till affären så är det ingenting som protokollet bryr sig om. Protokollet bryr sig bara om att jag köper mjölk helt enkelt. När nya tekniker kommer så vill man inte behöva ändra i protokollen för att den nya tekniken ska fungera. Så det är en väldigt bra idé att inte protokollen berättar hur saker ska ske. Protokoller och industristandarder tänkte jag vi skulle nämna lite grann om. En standard, det är ju en process eller ett protokoll som har godkänts av nätverksbranschen och ratificerats av en standardorgan. Det finns några stycken organ som vi använder oss av för att standardisera olika typer av kommunikation. IEEE är en stor spelare på banan. IETF är en annan stor spelare på banan. Internet Engineering Task Force står IETF för. De här spelarna ser till att bestämma sig för hur ska olika typer av protokoll fungera? Vad är det för någonting som vi väljer att följa? Vad är det för regeluppsättning som vi skulle kunna tänkas vilja ha? I bilden framför oss har vi en trelagrad modell. Vi har ett Content layer och det här Content layer innehåller då vissa regler som till exempel möjliggör oss att ställa frågan Var finns kaféet? Det här Content layer går nedåt och kommunicerar med regellagret eller Rules layer. Det här Rules layer innehåller regler för hur den här kommunikationen ska gå till. Till exempel att vi ska använda ett språk som vi båda förstår om någon frågar mig på något språk jag inte kan. Det finns rätt så många språk jag inte kan. Men om någon frågar mig var kaféet ligger på Urdu exempelvis så kommer jag inte att kunna svara på den frågan eftersom jag inte kan prata Urdu. En annan regel skulle kunna vara att vänta på min tur. Ehm. Om någon frågar var kaféet är och jag strax före har svarat nej. Eller om jag strax före säger Ja, bort den här gatan och till vänster. Jag måste vänta på att det är min tur att prata annars så fungerar inte konversationen heller. En annan regel som är väldigt bra att följa är att signalera när jag är färdig. Om vi använder oss av språk för att fråga saker eller kommunicera med saker så vill vi inte hamna i en situation där vi pratar liksom i mun på varandra. Om vi gör det så kommer ingen att kunna förstå vad den andre säger. På internet så är det mycket tänkbart exempel att vi helt enkelt pratar i mun på varandra men Eftersom vi följer protokoll på internet så finns det då regler som bestämmer hur ska vi gå tillväga för att lösa sådana situationer när två stycken pratar i mun på varandra. Vi kommer att titta på sådana saker lite senare också. Längst ner i den här modellen har vi det fysiska lagret. och Det fysiska lagret i den här modellen är för det mesta luften som vi pratar igenom om vi är under vatten och det inte finns någon luft så kanske vi använder någon form av radioteknik för att kommunicera eller vi kanske skriver på griffeltavlor med vattenfast krita. Finns det vattenfast krita förresten? På något sätt i alla fall så har vi ett fysiskt lager där informationsutbytet kan ske emellan. Så det vi gör är att vi definierar olika lager för vår kommunikation och det är definitivt inte bara inom muntlig kommunikation som vi gör det här. När vi använder oss utav internet så använder vi alltid en så kallad protokollstack. En protokollstack berättar olika delar vi lagrar. Eller inte sparar så utan lagrar. Vi delar upp i lager vår kommunikation och varje lager i den här protokollstacken är ansvarig för något. Om vi till exempel kikar på bilden här. Så har vi längst upp i den här protokollstacken HTTP som är ett protokoll som kallas för Hypertext Transfer Protocol. Det är ett språk som pratas mellan webbservrar och webbläsare. Lagret under där har vi skapat oss ett protokoll som heter TCP eller Transmission Control Protocol. Transmission Control Protocol är ansvarig för kommunikation mellan applikationer kan vi säga. Under det lagret så har vi internetprotokoll. Internetprotokoll är ansvarig för att hitta vägen som vi ska kommunicera med. Och Längst ner har vi ethernetprotokoll som då är helt enkelt ansvarig för hanteringen av det fysiska mediet som vi använder oss av. <kör> När vi kommunicerar över internet så kan man inte använda ett enda protokoll. Om vi exempelvis ska surfa till en webbsida, då skulle ju varje webbsida eller varje tjänst på internet behöva sin alldeles egna modell över hur protokollen ska kommunicera över varandra. Eftersom vi har skapat oss en protokollstack framför oss exempelvis som definierar hur kommunikationen sker och den här kommunikationen har vi då delat in i lager så får vi en hel del bra fördelar med det här. Det finns en del anledningar till att vi vill använda oss av en lagrad modell. Det blir väldigt mycket lättare att skapa nya protokoll exempelvis. Om jag hittar på ett protokoll som är som internetprotokollet fast mycket bättre. Då kan jag helt enkelt bara byta ut lagret med internetprotokollet i. Jag får konkurrensvillkor på ett helt nytt sätt. Om någon grupp väljer att hitta på ett betydligt bättre TCP-protokoll eller en helt ny variant av TCP-protokollet så kan enbart det lagret bytas ut. Som vi kommer ihåg så bestämmer ett protokoll vad som ska hända men aldrig hur det ska hända. Om jag ändrar hur TCP-protokollet gör sin grej så kommer internetprotokollet och HTTP-protokollet att kunna fungera precis på samma sätt som det gjorde före ändringen. Eftersom protokollet specificerar vad TCP-lagret ska göra men inte hur det ska göra det så kan jag göra på ett helt nytt sätt. Ett bra exempel på det där skulle kunna vara att eh, internetprotokolllagret kommunicerar ju med Eternetlagret exempelvis. Om vi helt plötsligt kommer på att eh, röksignaler verkar vara ett väldigt bra sätt att överföra information på. Jag kan fortfarande använda HTTP-protokollet, TCP-protokollet, IP-protokollet, men Ethernet-lagret använder vi nu röksignaler till. Bara för att det är ett så himla bra sätt. Så om jag ändrar i ett lager så påverkar jag inga andra lager. Det är också en bra fördel. En fjärde och sista fördel med att använda just en lagrad modell skulle vara att jag får ett gemensamt språk för hur den här kommunikationen ska gå till. Så det finns många fördelar med att använda sig av en lagrad modell när vi gör och kommunicerar över internet helt enkelt. Framför oss så har vi en bild på en modell som vi kallar för TCP IP-modellen. Här är en bild som förklarar hur TCP IP-modellen går till och faktum är att TCP IP-modellen är en modell som i princip används i, kommer till varför jag sa just i princip används som en liten stund men på det här sättet så har vi då delat in kommunikationen i fyra stycken lager och varje lager är då ansvarig för en viss del. I tcp modellen längst upp så har vi applikationslagret. Applikationslagret hanterar representationen av data helt enkelt. Vi låter den här datan färdas mellan mottagare och sändare och på det sättet så jobbar helt enkelt applikationslagret. Applikationslagret kommunicerar med i alla fall tänkt andra sidan men i själva verket så kommunicerar applikationslagret lä längre ner i sin protokollstack med transportlagret. Transportlagret är då ansvarig för att hantera kommunikationen mellan ändpunkterna, det vill säga mellan min Snapchat-mobil och min kompis Snapchat-mobil exempelvis. Egentligen så kommunicerar ju inte transportlager med varandra utan i själva verket så transporteras ju informationen snarare ner till internetlagret. Internetlagret har uppgiften att se till att hitta den bästa vägen mellan ändpunkterna. Om vi ska från min dator till någon annans mobiltelefon exempelvis så är då internetlagret ansvarig för att se till att eh, hitta den bästa vägen genom nätverket för att komma fram till den här mottagaren. Längst ner i bilden har vi Network Access-lagret Network Access-lagret är då ansvarig för att se till att kommunikationen ut på det fysiska mediet fungerar som det var tänkt. I slutändan så kommer vi ju alltid att ha ett läge där vi faktiskt ska skicka informationen i någon form av fysisk miljö eller på en fysisk enhet. Det är Network Access-lagret som ansvarar för att det där fungerar. När vi kommunicerar med hjälp av TCP-IP-modellen så tänker vi oss hela tiden att applikationer pratar med andra applikationer. Transportlager på sändaren kommunicerar med transportlagaren på mottagaren och internetlagret med internetlagret på mottagaren. Det här är en bra bild över hur det fungerar men i själva verket som ni säkerligen anar så kommunicerar egentligen inte applikationslager med varandra. I själva verket så ser applikationslagret till att dela upp Informationer som vi vill skicka på applikationslagret. Snapchat-bilden exempelvis som vi hade från början här. Vi delar upp den här Snapchat-bilden i ett så kallat segment. Och det här segmentet ger vi till applikationslagret. Applikationslagret tar emot det här segmentet och gör ett IP-paket av det. IP-paketet skickar vi egentligen nedåt i protokollstacken till nätverkslagret som i sin tur tillverkar så kallade frames och skickar iväg de här framesen på en kopparlina eller en fiberlina <coughs> eller <coughs> via luften eller på det sättet som vi nu har kommunikationen eh, på det sätt som kommunikationen använder helt enkelt. Så att använda, oss, att använda oss av en lagrad modell är det sättet som vi använder oss av för att helt enkelt få det att funka. Det finns en del fördelar som sagt med att dela upp det här i lager. Protokollen bestämmer helt så unika vad ska hända på varje lager. Hur å andra sidan. Det bestämmer lagret självt. Om lagret tycker det verkar vara en bra idé att göra på det här sättet så gör lagret det på det där sättet. Det enda viktiga är att regelboken säger att kommunikationen uppåt och nedåt i den här stacken ska utformas då efter vissa krav. Om vi sätter en bild i huvudet av den här protokollstacken som vi hade. Eh, ungefär den där. Och så tänker vi oss att vi lever och existerar på transportlagret här. Den vänstra till exempel. I transportlagret så har vi då specificerat formatet på den informationen som kommer uppifrån applikationslagret. och Vi har även specificerat formatet ner till internetlagret. Jag vet att när jag får något uppifrån applikationslagret så är det formaterat på ett visst speciellt sätt. Jag vet också om att när jag sedan ska vidarebefordra det här efter att ha gjort min grej så att säga och ska skicka ner det här till internetlagret så finns det då en viss regeluppsättning som säger vilket format den här informationen ska vara på. Hur jag väljer att lösa min transportgrej, hur jag väljer att göra mitt transportlager. Det är helt upp till mig. Men regeluppsättningen säger vad kommer jag få, på vilket format är den informationen och vad ska jag skicka nedåt, det vill säga på vilket format förväntas jag att skicka ner. Så det där var TCP-IP-modellen och eh, vi kommer att prata lite mer om modeller alldeles strax och om det är någon som har glömt att ta fram anteckningsmaterial så börjar ni känna efter att det kan ju vara en bra idé med lite anteckningsmaterial. Vi fortsätter om ett litet ögonblick.